Jag heter Laine Westrik som sagt, jobbat som koordinator på Länsstyrelsen i Örebro, koordinator för Digital Agenda. Och där har jag arbetat sedan januari och när jag kom från Göteborg, där jag arbetat som IT-chef i kommunen. Men när jag sökte det här jobbet så handlade det om att ersätta Bredbandsbengt. Han skulle gå i pension och han håller på att jobba med fiber till landsbygden. Men ungefär samtidigt som jag började så undertecknade Länsstyrelsen och Regionförbundet och Landstinget i Örebro regeringens avsiktsförklaring som innebär att vi ställer oss bakom målen i den nationella agendan. Och det innebar att mitt jobb blev inte det jag hade sökt. Jag arbetar inte med bredband, jag arbetar med vad ska vi fylla bredbanden med? Vad ska vi ha den här fantastiska kommunikationstekniken till? Och varför ska vi ha en digital agenda? Vi har lärt oss här idag att vi tänker i bilder. Och en bild säger mer än 1000 ord. Så att jag tror inte att jag behöver utveckla det här överhuvudtaget. Varför ska vi ha en digital agenda? Det vet vi allihop. Och de här bilderna illustrerar rätt så bra de olika målgrupperna som vi har i kommuner och överallt i samhället. Regeringen säger att vi ska vara bäst i världen på att använda digitaliseringens möjligheter. Och vi säger i Örebro att vi ska vara bäst i Sverige. Det är lite grann av en tävling, men syftet är ju gott. Vi ska inte konkurrera. Vi har ändå gemensamma mål vart vi ska nå. Då kan vi fundera på hur går det då? I det här samtidigt som vi skrev under den nationella agendan så fick vi ett regeringsuppdrag som handlar om att vi ska sprida, entusiasmera, främja andra regioners initiativ till att ta fram. Nu går det lite för fort bildspelet här, jag skulle vilja backa. Jag vet inte riktigt vem som sköter knappen, det är inte jag. Men okej, okay. Vi kan stanna här en stund. Vi ska främja andras initiativ till att ta fram regionala digitala agendor och det gör vi genom att resa runt, berätta, prata om vad vi gör i Örebro län. Vi tar det som ett exempel på hur man kan på läns- och regionnivå arbeta med sin agenda. Och vi tycker själva att det här har gått väldigt bra. De gröna länen här, det är alltså, om man går från söder till norr så är det Skåne, Kalmar, Gotland, Västra Götaland, Örebro, Östergötland och Västerbotten. Där har man, de länen har redan skrivit under regeringens avsiktsförklaring. De gula har uttryckt ett stort intresse för att göra det. Och så finns det några vita fläckar. Halland, Södermanland, Gävleborg och Västernorrland. Och då hävdar jag att det här är inga vita fläckar. Det finns inga vita fläckar på Sveriges karta. Över hela Sverige arbetar man med detta, även om man faktiskt inte har gått och skrivit under regeringens avsiktsförklaring. Alla de här så kallade vita fläckarna har vi varit i kontakt med och det finns ett stort och aktivt engagemang. Och man jobbar hårt med frågorna även i de länen. Så jag vill säga att det går väldigt bra. Alltså, intresset i Sverige är stort för att på olika sätt nå målen i regeringens agenda. Ja, så då skulle jag kunna byta. Då skulle jag vilja visa er en sån här jättetråkig organisationsbild. Jag kan klicka fram några steg till. Två till. Sådär. Så här har vi valt att göra i Örebro. Det var alltså Länsstyrelsen, Regionförbundet och Landstinget som tillsammans skrev under den här avsiktsförklaringen. Och det har lett till då att jag kan stanna vid den bilden en stund till. Vi har skapat en organisation för vårt arbete i länet. Vi har en styrgrupp, vi har en projektledningsgrupp med två representanter från varje organisation. Och vi har en så kallad läns digital agendagrupp där det sitter en person från varje kommun. Det är alltså 12 kommuner i Örebro län. Vi träffas en gång i månaden. Och vi håller på att arbeta fram väldigt konkreta mål för länet. Vad ska vi hålla på med när det gäller att nå målen i den digitala eller i den nationella agendan? Och de här bollarna här ute ska symbolisera olika typer av aktiviteter där näringslivet kommer in och jobbar tillsammans med oss. Och
Vi vet ju inte om det här är rätt sätt att arbeta, men för att få någon sorts kvitto eller uppföljning på det så har vi engagerat Örebro universitet där borta till vänster. De följer oss hela tiden och analyserar vad vi gör, och de står väldigt mycket för den här bollen med omvärldsbevakning också. Och det kommer en rapport från universitetet nu mot slutet på året. Och vi kommer ju att fortsätta, det här är ju inget som är klart vid årsskiftet, utan vi kommer ju fortsätta under många år framåt att jobba på det här sättet. Och förhoppningsvis kan universitetet följa med under hela resan för att ge oss bra input och analys kring det vi gör. Ja. Som ett inslag i vårt uppdrag då, att främja andras initiativ att ta fram en digital agenda, så arrangerar vi en nationell konferens i Örebro den 28 november. Vi bjuder in till den tillsammans med Näringsdepartementet. Och det är ett stort deltagande. Det är redan nu nästan 200 personer anmälda. Och där kommer Bredbandsforum, där kommer Sveriges kommuner och landsting, där kommer Post- och telestyrelsen, Sveriges medieråd och så vidare. Och ett viktigt syfte är också att visa på bra exempel vad som görs runt om i landet i alla län som jobbar med den digitala agendan. Ja, och förutom den då så kan vi byta bild igen. Jag har ju en, kan använda den. Det är flera här idag som har pratat, i varje fall snuddat vid, öppen data. Anders från SKL pratade om offentlighetsprincipen, och även Beata var inne på det här med att det finns så mycket innovationskraft ute i samhället. Men för att kunna producera bra appar, bra applikationer av olika slag, så måste det finnas data. Och det är ju offentlig förvaltnings- och offentliga myndigheters uppgift att tillhandahålla data. Vi kanske inte ska hålla på och utveckla programgränssnitt. Och som ett led i det så har vi i länet, då, det är alltså Örebro kommun, universitetet och länsstyrelsen, vi har tillsammans bestämt oss för att arrangera en tävling som börjar 5 november, och det kommer att vara prisutdelning på den här nationella konferensen den 28 november. Och det är alla 12 kommuner i länet bidrar med data, länsstyrelsen bidrar, universitetet lägger ut data också. Och sen får vi se vad som händer. Vi vet inte ännu hur många som kommer att ställa upp på den här tävlingen, men vi hoppas på ett stort deltagande. Det tyder på det när man tittar på vad som händer på Facebook. Och det är, näringslivet går in och sponsrar och står för priserna. Det är pengar. Så det är jättespännande. Det är två klasser, bästa idé och bästa tjänst. Och man kan tävla i bägge klasserna. Ja, det var vad jag ville berätta. Vi skriver och finns på digitalagenda.nu. Där finns också en länk om man är intresserad av att gå på den här konferensen som jag berättade om. Och vi finns förstås som alla andra på Facebook och Twitter. Vi är 3 personer som arbetar. Det är jag själv och min kollega Nanny som har en miljöprofil. Och så Bredbandsbänkt som inte har fått gå i pension ännu. Så. Tack så jättemycket. Mm. Tack alla 3. Tack så mycket.